Sådär, Jag ska lösa den här ekvationen. Jag flyttade fönstret för maxima så att man kan se båda samtidigt. Och Jag trycker på equation här och väljer solve. Och så sen får jag skriva in min ekvation x upphöjt till 2 subtraherat med 9 lika med 0. Variabeln är x. Så det är bara att trycka ok. här och Då får du att x är antingen minus 3 eller plus 3. Svar. X är lika med minus 3. Eller x är lika med tre. Så där.